Undersökningar säger att vi använder putten vid 40% av slagen under en runda. 40%. Så varför lägger vi inte mer tid på att träna puttning och hitta rätt putter? En rätt anpassad putter kan nämligen göra underverk för din golf. Generellt sett kan man säga att en putter fungerar lite som en driver. Ju större den är, desto mer förlåtande egenskaper har den. Större modeller har ofta ett högre MOI-värde, vilket gör att putten vill vrida sig mindre och startar bollen lättare på linjen i jämförelse med mindre putter som lättare vrider sig vid sämre träffar. Större putters är vad vi kallar face balance, vilket passar dem med ett rakt bak, rakt fram stroke. Större putters är oftast tyngre, vilket passar bra på korta puttar. Mindre putters har ofta en tyngre tå, vilket gör att huvudet hänger ner. En tåtung putter passar ofta dem med ett halvmåneformat stroke. Mindre putters fungerar även bättre på längre puttar. Många väljer att byta till ett tjockare grepp på putten för att minska handledsaktiviteten. Ett tjockare grepp passar utmärkt på korta puttar, men ett smalare grepp är bättre på längre puttar. Tittar vi sen på puttens insert som vi har här, så var den från början till för att generera en skön och mjuk bollträff. Men med dagens modeller sätter den även fortare rull på bollen. Som du hör finns det väldigt mycket att ta hänsyn till vid val av ny putter. Men det viktigaste är vad du själv tycker. På Dormio har vi ett enormt utbud av putters som du kan putta dig igenom. Och är du osäker på vilken putter som passar dig bäst, så hjälper vi gärna dig.